women football match és a football match. Un equip de futbol femení és un equip de futbol. Un regate d'una jugadora és un regate. Un paradón és un paradón. Un golazo és un golazo. Passion for football is passion for football. Football isn't for girls, nor for boys. Football is for footballers. Bra högt försvarsspel med aggressivitet där uppe, med bra spelare som är bra på att vinna tillbaka bollen, och vi känner att vi har en bra balans vid deras kontringsspel också. Tack. Spelarna är på väg in, spelare med väldigt olika faser och några stycken i matchspel. Ja, men definitivt, och speciellt och givetvis blev det lite spännande att titta på Aslani Jakobsson som spelar i Spanien, som inte har kommit igång. Därför är jag väldigt nyfiken på vad de kan prestera och var de står, helt enkelt. Mm. Spelarna i Allsvenskan däremot, de har ju varit igång mycket nu. Ja, verkligen. Där ska det inte vara några problem, och vi har ju en hel del spelare som spelar i den Allsvenskan. Så att där ska det inte vara några som helst problem. Mm. De ställer upp för nationalsånger, och vi är spända också att se matchinledningen förstås, hur det kommer att se ut. Ja, här gäller det bara för Sverige att ta tag i taktpinnen direkt. Jag kan inte tänka mig att det blir någon annan öppning på den här matchen. Sverige ska visa att de är bra mycket bättre än Ungern, och det är genast från start. Och vi sa att vi skickar med tålamod och mod. Det låter väldigt bra. Läktarna är tomma, men supportrarna är alltid med er. Här är deras sätt att sjunga nationalsången tillsammans med oss ikväll.
Sverige mot Ungern, dina tankar inför den här matchen, Marcus, är? Att det handlar om att sätta högsta fart på bollen. Bolltempo, bolltempo, bolltempo. Ha tålamodet, det kommer ta tid. Det kan få ta tid, men runt 60 minuter då kommer den här matchen öppna upp sig och då slår man till. Laguppställning då. Sverige med Hurtig, Anvegård, Jakobsson, Aslani, Seger, Björn Andersson, Eriksson, Sembrant, Ilstedt, Falk alltså som startar i målet. Noterbart här kring Seger är vad? Ja, men hon är så betydelsefull den här matchen. De här mot lite sämre motståndare ska föra matchen. Vi pratar mycket om defensiven och offensiven. Hon kommer ligga rätt, hon kommer styra tempot. Vital i det här spelet. Spelare att titta lite extra på då i Ungern. Framförallt nummer 5, Chiki, och nummer 13, Jakobfi. Daniel har varit inne på det. Jakobfi naturligtvis. Wolfsburg har gjort mål i säsongsinledningen. Spelar från start där. Gäller att hålla koll på henne och ett antal spelare som har det lilla extra i där Ungern. Men det är ett match som Sverige ska föra och ska dominera. Sverige går ut och mot Ungern förutsättningarna. Då drar vi inom kort. Först presenterar vi domarna här som i den här matchen är Rebecca Welch från England. Assisterande domare är Sian Massey och Natalie Ann Aspinall. Fjärde domare Kirsty Down. Det är så att Sverige toppar den här gruppen före Island. Båda nationerna har 9 poäng. De möts för övrigt på tisdag på Island. En match som vi också sänder givetvis. Följer ju damerna här i det pågående EM-kvalet. Trevligt att kunna konstatera det. Och Sverige är hur stor favorit i den här matchen? Jättefavorit. Naturligtvis. Vi har pratat tidigare i studion här om 5-0-segen. Den satt långt inne, men när det väl lossnade, då var Sverige överlägsen. Men vi ska inte glömma att i den matchen så hade Ungern faktiskt ett stolpskott av Jakobfi en bit in i första halvlek. Så de är absolut inte ofarliga, men jättefavoriter såklart. Det är ett ojämnt Ungern som väntar. Det är ett ojämnt Ungern med de här spetsarna som vi har pratat lite grann om. Men också ett ganska tempofattigt Ungern. Ett Ungern som vill spela mycket fotboll, så det finns möjlighet att vinna tillbaka bollen tidigt, för de vill hålla i bollen, speciellt in i mittfältarna. Fina lirare, men det gäller att vara nära dem. Så det finns kvalitet för att straffa Sverige om inte Sverige gör rätt saker i den här matchen. Och då pratar vi om just det här, defensiven och offensiven. Avslut och anfall. Sverige markerade också där mot polisbrutalitet och rasism när det är tid då för avspark i den här EM-kvalmatchen. Alltså Sverige mot Ungern. Och vad vill du se här inledningsvis av Sverige, Marcus? Jag vill se ett aggressivt Sverige som kommer precis går direkt fram, försöker vinna bollen. Jag vill se ett Sverige som också är väldigt offensiva i sin tanke i defensiven, just där att vinna tillbaka bollen när man tappar den. För de kommer att tappa bollen. Om man är modig i sitt anfallsspel, vill spela in bollen mellan lagdelen och Ungern, då kommer man att tappa den och då gäller det att vara där och vinna tillbaka. Seger väljer att släppa den där bollen. Ser också inledningsvis här att Amanda Ilstedt som för dagen är högerback. Och John Andersson, nummer 2 som är vänsterback, går väldigt högt upp i uppspelsfasen. Hurtig just till Andersson som har ett bra läge att slå in bollen. Och det blir direkt till ett läge här kanske då för Sverige. Det är ett skottläge, det kommer också ett skott där. Amanda Ilstedt som är framme. Du är inne på det, Chris, också. Det är Sverige kommer se ut. Det är därför man vill spela. Peter Järvsson vill spela Nathalie Björn ihop med Caroline Seger. Vill trycka fram Amanda Ilstedt på högerkanten, John Andersson på vänsterkanten med ytterbackarna. Och sen ha ett block, stabilt block med Sembrant, Magdalena Eriksson, Caroline Seger, Nathalie Björn centralt i mitten. Amanda Ilstedt som vi såg där till vardags i Bayern München i den tyska ligan, ursprungligen från Sölvesborg, 34:e landskampen. Hon är inte helt ovan vid den här positionen i klubblaget, alltså som högerback. Nej, hon har spelat där en hel del nu på slutet. Hon är ju skola mittback och där vi har sett henne mest, men har spelat ytterback. Då också i konkurrens naturligtvis med Hanna Glas som är där, som är skadad, inte med i den här truppen. Men de får konkurrera lite om den högerbacksplatsen. Chiki. Kommer där från Linda Sembrant, väldigt rutinerad mittback. Nummer 3 i det svenska laget till vardags i Juventus. Bra press här också av Ungern. Yta finns ute på högerkanten där, ja. Morsdotsi. Ja, det är inte så dumt. Och så då Jennifer Falk med sitt första ingripande.
Caroline Seger som alltså blir viktig här för att hon styr tempot som du var inne på tidigare, Marcus. Ska många bollar då gå via henne också? Är det lika med ett tecken där? Du får återkomma till det inom kort, för det är många svenskor som fyller på här också i anfallet. En av dem, Sofia Jakobsson, som har bollen. Det är svenskt inkast. Ja, hon ska styra det här spelet. Hon är skicklig på att trä in de här bollarna, slå in passningarna mellan mittfältarna i Ungern. Hitta framförallt Aslani, men också när Lina Hurtig kommer in. Utan där så vill vi ha de spelarna rättvända. Då är Seger nyckeln för att hitta dem där. Sverige får inte med sig någon frispark där. Det var Ilestedt som var framme. Det var väldigt vad hon var offensiv här till en början. Vi ska också komma ihåg, Chris, att Caroline Seger var inte med matchen mot Ungern i 5-0-segern. Utan då var det Nathalie Björn och Julia Sigiotti Olmen som spelade den matchen. Ser också att Nathalie Björn börjar centralt på mittfältet. Hon är ju så mångsidig, kan spela framförallt i backlinjen och då också centralt på mittfältet. Det har vi sett inte minst i hennes klubblag också. Ganska så frekvent att hon byter på de där två positionerna. Spelar ju till vardags i Rosengård. Anvegård som leder skytteligan i Allsvenskan med sina 12 mål. En Anvegård som vi vill ska ta nästa kliv även i landslaget. Lite låter konstigt att säga det med tanke på hur bra hon är i Allsvenskan. Men kan hon ta med sig det självförtroendet och bli den där stöttespelaren i det här landslaget, så är hon en solklar nummer 9 för mig. Den ensamma forwarden där uppe. Hon är väldigt bra i kombinationsspelet. Hon är smart. Hon är en väldigt duktig avslutare innanför straffområdet. Seger. Andersson. Hurtig spelbar centralt. Får också bollen där. Det är mycket bra om hon utmanar. Det är ett väggspelsförsök och det är ett lyckat sådant. Det är placeringsläge. Och det är ett läge framförallt där för Aslani att göra 1-0 i ett strålande anfall. Ja, hon bjuder på ett leende, men det ska i ärlighetens namn vara mål där. Ja, det måste vara mål. Men vi tittar på väggspelet. Här har vi Anvegård. Precis det vi pratar om. Det går att hitta det kombinationsspelet. Och det är precis på gränsen om det är Jossa. Jag tycker hon är i linje. Jag tycker inte hon ligger framför Hurtig när passningen går. Oavsett så missar hon där och det får hon naturligtvis inte göra. Men vi berömmer istället anfallet. Hurtig, Anvegård, det där vi vill se mer utav. Bra. Hurtig tar fart. Få spelare som kan utmana som Hurtig i de där positionerna. Vi har sett det tidigare i Allsvenskan. Hon bytte ju nyligen från sitt forna lag i Linköping till Juventus i italienska ligan. Vilken spelare det är stundtals, Lina Hurtig. Lite förvånande att hon spelar vänsterback i landslaget, men hon har ju gjort det en tid. Medan hon i klubblaget Göteborg, där hon spelar ofta används som yttermittfältare, känns som hon är bättre i offensiven. Jag har ju sett henne stundtals imponera där. Mm, men det är ett Ungern som vill ha boll innehav, och det är klart att då krävs det också spelskickliga ytterbackar. Det är det vi ser i fotbollen. Hon har faktiskt börjat väldigt bra, Chiki. Bra uppspel. Spelar upp yttermittfältare, får tillbaka en väggspel. Rörlig och fin. Ja, du är förtjust i den spelartypen. Ja, men jag tycker hon är väldigt flexibel i sitt spel. Vill ha bollen. Väldigt fin vänsterfot också. Bra boll. Från Magdalena Eriksson apropå vänsterfotad. Bra tillslag. Aslani. Tanken var god. Utmärkt brytning där också från just Chiki. Zeller. Här kan Sverige sätta press. Vi går i djupled. Tunnel där istället ifrån Cesar. Ingen frispark heller för Ungern. Biro. De försöker lugnt och säkert spela sig ur de olika situationerna. Klarar det förhållandevis bra. Och du sa det till mig inför den här matchen. Jag har tittat mycket på Ungern och när de får till sitt spel, ja, då är det ett lag som hotar. Ja, men jag gillar att de försöker. Vi ser att de vill lägga bollen. De vill också få ner tempo naturligtvis. För de inser att vi kommer få jaga mycket boll i matchen. Så fort vi har bollen, då måste vi våga spela. Annars springer vi ihjäl oss i defensiven.
Håll ett öga på nummer 3 central mittfältare, Chissar, som gjorde tunneln här uppe på mittplan alldeles nyss. Riktigt fin spelare, nummer 3 central mittfält i Ungern. Nilestedt. Bra att Nilestedt sätter fart på passningen. När de bryter, sätt brytpasset, ställ om spelet, få omställningen. Då är inte Ungern samlade. Jag tycker båda kanterna i Sverige har börjat bra. Både ytterbackar, Jon Andersson och Nilestedt. Men också Jakobsson och Hurtig. Det är också direkt nödvändigt i och med att Ungern centrerar sitt lag väldigt mycket, flyttar över sitt lag, så kommer det finnas utrymme på kanterna. De vill att Sverige ska ha bollen. Ska Sverige ha bollen någonstans vill de att den ska ha den ute på kanterna. Det är också viktigt att vi hotar där och kommer runt för att sätta det griller i huvudet på Ungern. Alvegård, Nathalie Björn, Sembrant. Ilestedt viftar ut på kanten, vill gärna ha bollen. Får den också till slut. Jakobsson går i djupled och öppnar upp också lite, inte bara för sig själv utan även för andra. Inlägget kanske här. Ja då, utmärkt. Återigen väldigt bra inlägg. Och det har varit två öppna lägen nu för Sverige här under de första 9,5 minuterna. Ja, det där är vi vana att se Ammergård göra mer utav när hon får de där lägena. Där är hon absolut bäst i de där avslutslägena. Tekniken. Förvånande, ser missen. Hurtig. Ja, det är strålande. Mycket fint anfall igen. Jon Andersson. Och det kommer en brytning. Hon hinner inte upp bollen där efter matchens första hörna. Och det är en svensk sådan. Ja, återigen fick vi det här. Båda kanterna sätter fart på bollen. Tar nya löpningar, tar nya positioner. Och det är klart att Ammergård. Visst, den hamnar lite bakom, men här har hon ett jätteläge. Tycker också Magdalena Eriksson Sembrant. Viktigt bra uppspel än så länge. Sätter fart på den, flyttar bollen. Driver upp den, utmanar Ungern lite grann. Svenska hörnor från vänster har varit farliga i flera tillfällen tidigare i enkvalet. Slani vid hörnan. Ny hörna. Ett 0 målet mot Ungern föregående match, så var det en fast situation. Magdalena Eriksson som ledde fram till det. Ja, bra slagen. Och där är hon ju riktigt företagsam och tuff och bryter sig fram i straffområdet och nickar in matchens första mål. Jag tycker att hon har öppnat mycket övertygande. Lina Hurtig 1-0, och det var egentligen bara en tidsfråga med tanke på den här fina svenska starten. Ja, kul också att det är Hurtig. Jag tror det här är viktigt att hon får det här med sig också. Får med sig det här självförtroendet in, för hon har sån kapacitet och visar det ofta. Men ibland kan hon önska att hon visar ännu mer. Skönt start, bra. Hörna, bra kamp. Två svenskar som går ihop här. Det ser inte otagbar ut, men det spelar ingen roll. Viktigt mål. Kolla vad beslutsam hon är där också när hon bryter sig fram och är först på den där bollen. Lina Hurtig med sitt sjunde landslagsmål. 32:a landskampen. Och med lite större och bättre effektivitet så kunde det, och kanske borde det ha varit åtminstone ett mål till, tänker på Aslanis chans tidigare i matchen. Jag tycker Sverige börjar väldigt bra ändå. Resolut, högt bolltempo, mycket löpningar. Ilestedt till Seger. Yta finns på högerkanten och i djupled. Bollen är något kort. Se upp nu Sverige, det finns yta på andra kanten här för Jakobfi, och det är också henne man söker. Ja, bra löpning, bra hemjobb Jon Andersson. Där ser vi vad som händer. När Seger missar den här passningen centralt i planen, på väg framåt med laget, ja, då blir Sverige väldigt sårbara. Och det är också det som Peter Gerhardsson, förbundskaptenen, pratar om gällande målvakten Jennifer Falk. Hon är bra vid de här situationerna, även om det var Jon Andersson som bröt. Ja,
Jakobsson. Så ja. Seger. John Andersson breddar direkt till vänster och drar på sig markering. Det gör att det öppnas upp här för Hurtig som finner just John Andersson. Nästa läge då för Sverige förlängd där han går. Jajamensan, det är ett superläge till 2-0. Mycket uppoffrande utav Nemeth. Ser också här hur Sverige fyller på. Det är många alternativ in i straffområdet. Väldigt, väldigt bra igen ute på vänsterkanten. Men vilka problem de har ungen. Jakob, för jag har ingen aning om hon ska ta upp löpningen eller inte på John Andersson. Tappar den där för... osjälviskt utan Anna Ammergård. Jag tycker att hon hade läget i första momentet att sätta dit den själv. Men det är aldrig fel att spela fram till enkla mål. Nu blir det inte det. Jättebra John Andersson start. Ta löpningar. Är så löpstark där ute på vänsterkanten också. Öppnar upp det för Hurtig. Mjölby produkt som till vardags spelar i Chelsea 49:e landskampen. Pratar om John Andersson. Sembrant om med bollen. Sembrant till Idestedt och Jakobsson där ute. Bytte positioner. Jakobsson som fick bollen. Sen Sverige ligger kvar här. Sätter press på ungen som tvingas till en lång boll. Nathalie Björn som är starkast i den där duellen. Ungen tvingas till att slå upp bollen på det där sättet så att laget kan flyttas upp. Vi har ju pratat om det inför den här matchen du och jag, att det är viktigt att Sverige verkligen sätter press när tillfälle ges. För att du kliver dit, stoppar upp anfallen så Nathalie Björn gör där. Vinner närkamp mot 2-3 ungerskor. Anvegård, fin liten skarvning där också. Och brytningen återigen ifrån Tiki. Hon har att göra här nummer 5 i Ungern. Till en början i den här matchen, frispark utanför borta nationen. Jag gillar det där anfallet. När passningen kommer in diagonalt på Anvegård och sen ut. Att man hittar in ut istället för att hela tiden bli rak i sitt spel fast i en korridor. Så kan man ta in den. Anvegård är skicklig där. Nära att sätta ut den på Jakobsson. Och då är det öppen gata ute på kanten. Så in ut. Effektivt vapen. Sembrant med brytningen. Nathalie Björn. Bra med den där lilla tån hon får fram Hurtig. Ja, den där är snålbollen. Tanken är god från John Andersson. De har ett fint samspel fortsatt i denna match. 8 Hurtig, 2 Andersson. Elegant av Nathalie Björn. Kommer ifrån offside-position, kan inte ta den där bollen Andergård. Återigen ett fint defensivt arbete av Hurtig. Aslani bryter, Andergård är spelbar till vänster. Får kanske bollen här, ändå inte. Jakobsson. Sverige fyller på med 4 spelare in i straffområdet. Nästa hörna, nej ännu inte. Den är kvar i spel, nu kommer en avblåsning. Det är ungersk frispark. Hur gick det där då? Med Ratz. Ja, hon är företagsam i listet. Det jag gillar det här också, det är de man pratar mycket om. Sofia Jakobsson hamnar längst ute på kanten. Då går Amanda Ileset in innanför henne. I det man kallar inre korridoren. Då tar hon löpningarna där istället. De växlar hela tiden vilka zoner de jobbar i på kanterna. Det ställer till jätteproblem för ungen i försvarsspelet än så länge. Rally-VM Turkiet fredag, lördag, söndag. Oj vad vi sänder här på Sveriges Television. Fredag, lördag, söndag. Rally-VM alltså Turkiet. Trevligt att kunna konstatera det. Och så är en kval också på tisdag Island mot Sverige. Vi kommer säkert att nämna det vid flera tillfällen. Det är en hel del annan sport här också på Sveriges Television under helgen.
Helgstudion, orientering. Ja, men nu koncentrerar vi oss på den här landskampen. Ja, tar vi fotboll först. Spelbar i djupled där, återigen Ilestedt. Mm, där ser vi löpningen igen, innanför Sofia Jakobsson. Chico har svårt att välja, ska hon kliva ut eller ska hon ligga kvar centralt? Vänsterbacken i ungen ställer problem för henne. Seger står faktiskt där för skarvningen när de försöker att bryta. Understödet kommer där, Nathalie Björn. Tar för lång tid på sig där, Ilestedt, och kanske också drar på sig en frispark. Mm. De får sig uppenbarligen en tillsägelse där också. Gillar annars när Nathalie Björn vänder upp själv. Jag och många med mig förväntar sig oss en passning tillbaka där, men hon lurar oss. Svårläst. Kanske då att vi får Ungerns första farlighet i den här matchen. Hurtig. Andersson. Ilestedt. Aslani vill i första läget ha boll där, kommer till en offside-stående till slut, Sofia Jakobsson. Mm, hon ville ha haft den tidigare där. Jag tycker också alternativet in i planen. Anna Ammergård finns, Aslani finns. Jag ser, det finns fötter att hitta in på där. Vet att de i början av sändningen pratade om att Sverige har alltså en fyrbackslinje. Och tanken är ju att Ilestedt och John Andersson ska mer eller mindre vara ytterfältare eller nästan forwards. Och då blir det ju nästan bara två backar kvar. Men det här är på sätt och vis en väldigt offensiv uppställning. Ja, det är det. Man trycker fram det. Peter Gerhardsson vet att Ungern kommer spela väldigt centralt med sin lag. Att de vill att Sverige ska ha bollen mer utanför dem. Det gör Sverige, men man trycker upp ytterbackarna väldigt, väldigt högt, vilket gör det väldigt svårt då för ytterbackarna i Ungern om de ska välja. Och man trycker ner yttermittfälten i Ungern framförallt, så en sån som Jakobfi som är så farlig offensivt och jobbar väldigt mycket defensivt. Också den där frisparken, kantfrisparken som ungen hade för en liten stund sedan, var det hon som var högst där också. Zeller. Nemet. Hurtig igen. Anvegård, men bara till Jokolfi. Sembrant. Ingen dum boll alls. Aslani förlänger mot Hurtig. Där är Jokofi. Viro. En befriande sparken, Jakobfi. Oops, lite dålig kommunikation för en stund. Det löste sig till slut. Linda Sembrant. Chiki får bollen för långt ifrån sig. Den är över linjen. Några minuter där Sverige har tappat intensiteten. Där man missar lite mer passningar. Inte riktigt tar de där stegen som gjorde de första minuterna. Då kommer ungen lite högre upp i planen. Mario,
yttre övre bildkant var Amanda Ilestedt befinner sig. Hon befinner sig alltså inne i planen. Man flyttar in henne trots att hon spelar högre ytterback. Hurtig. Väldigt tydlig med positioneringen var hon ska befinna sig för att öppna upp ytan för Sofia Jakobsson. Doxy. Cesar. Jokonfi tappar bollen där också till Amvegård. Här och för Sveriges del. Aslani. Det finns yta centralt. Oh, vilket läge det var. För Sofia Jakobsson. Men inte över ännu. Amvegård då. Hurtig som vänder sig om innan hon får bollen. Det där är bra igen. Jakobsson. Ja, vilken start hon har på matchen, Lina Hurtig. Ja, riktigt, riktigt bra. Här skulle jag vilja ha kombinationsspelet. Jakobsson, ett tillslag tillbaka. Aslani kommer in i straffområdet. Perfekt tillbakaspelet. Väljer istället att vända upp och försöka ta den ner mot kortlinjen. Lite rappare, lite vassare innanför straffområdet så kommer att skapa många lägen i dag, Sverige. Sembrant. Spelar lite svårt tycker jag inledningsvis här, Amvegård. Vi har ju sett henne frekvent i Allsvenskan. Där är hon lite mer avslappnad. Och dominerar ju fullständigt i det här lilla spelet. Skarvningar, löpningar, touch. Mm. Tycker hon befinner sig på rätt ställe. Hon gör det hon ska göra. Hon är hela tiden positionerna för samspel. För kombinationsspelet. Men så jag håller med dig. Hon är inte riktigt kommit till med tekniken än så länge som vi är vana att se henne. Doxy. Cesar. Nemet. Cheki. Rutinerat där också av Sembrant som läser passningen. Startar sin löpning tidigt. Dorangi. Är det bra, Sverige ligger bra i perioder kommer det vara så här. Man måste vila ibland som lag. Det gäller att hitta rätt positioner och inte bli för passiva. Det ska Sverige göra än så länge. Zeller. Doxy, Jokonfi. Ja, det är tjusigt. Det är inte alls dumt där utav Rats. Nemet. Det här är alltså ett landslag som verkligen är på gång. Vi har ju sett det under de senaste åren hur damfotbollen verkligen har breddats. Inte minst i EM-slutspelet som vi sände 2017. När länder som till exempel Portugal och Belgien för att ta två exempel stundtals övertygade. Och som vi sa tidigare också så är det värt att poängtera att flera av de här spelarna är unga. De håller till vardags till i Bayer Leverkusen, Sand, Wolfsburg som exempel. Det där är inte dumt. Det där är också naturligtvis en frispark. Men det är så vi vill se henne. Ja, bra flyttat. Det där är en riktigt bra första touch. Full koll på försvarare, flyttar den. Vinner frispark igen, flyttar upp laget. Jättebra. Andersson, ett tillslag mot Hurtig. Eriksson. Ah,
Lina Hurtig fanns spelbar centralt också ut med marken. Ja, Lina Hurtig som i Linköping så hittar hon alltid den man kallar fickan. Den här ytan där framför motståndarens backlinje. Mellan mittback, ytterback kan man säga. Den fickan, där är hon ofta spelbar och där fanns hon nu också. Där finns det att hitta henne nu under den här matchen. Så hon kan vända upp där, utmana, komma på det väggspelet som hon hade med friläget när hon spelade fram Aslani. Sofia Jakobsson, bra att hon utmanar på det sättet. Igen. Aslani, hinner hon upp den? Ja, men det är svårigheten när man inte är i matchspel. Man tränar, man spelar även till träningsmatch och så vidare. Men man saknar den lilla sista matchtimingen. När det är högt tempo, när det är skarpt läge. De små, små hundrade, de små detaljerna. Som kommer efter ett antal omgångar in i serien. Då har man det där i kroppen. Då sitter det där i ryggmärgen. Aslani som ser till så att Sverige skaffar sig sin tredje hörna i matchen. Ja, hon är ju ganska som machotränare precis som Sofia Jakobsson. Att jämföra till exempel med de spelarna som håller till i Allsvenskan. Fasta situationer som alltid är intressant. John Andersson då vid hörnan. Det är många spelare som är bra i luftrummet. Förutom Hurtig då. Sembrant, Eriksson. Hurtig har för övrigt tagit position vid den främre stolpen. Ja, hon tar den där Biro med lite bekymmer. Men Sverige vinner de här duellerna. Ja, Sverige är överlägsen fasta situationer. Oftast är det en stor skillnad mellan nationer som är lite sämre och då nationer som Sverige. Det är aggressiviteten, kraftfullheten, tajmingen. I de här fasta situationerna, därför ska de utnyttja det. Ofta vi ser det. Det är så nära att Ammergå kommer först på den här. Hon träffar målvakten rejält, ja. Vi ser det. Hurtig får också kraft på den här nicken. Anvegård tillbaka mot Hurtig. Fortsätter att spela väldigt fysiskt nummer 21, Zagor. Oj, det där var ingen bra. Hon får ta om den där bollen var i rullning när hon slog den där frisparken. Den tycker jag domaren var väldigt, väldigt snäll mot henne. För det, det är jag ytterst tveksam till faktiskt att den var i rullning. Men okej. Okay. Sin absoluta styrka där att läsa spelet. Spelintelligent som få. Frispark då för Sverige i rätt så intressant läge. Ja, det blir följden av ett ungen. De är modiga i sitt spel. Ibland på gränsen till naiva och då finns det läge. Och speciellt för en Anvegård som är så duktig i pressspelet. Hon är smart som du säger. Hon läser spelet. Stora möjligheter att stjäla bollen som jag här. Sen måste Sverige spela sig loss. Det är för mycket passningar nu som är för lösa, som blir duttade fram och tillbaka, studsar. Så vi måste öka bolltempot igen. Vid frisparken Aslani. Mm.
satisfied once you've got the ball. Keep coming back. Aslan igen. Dålig kommunikation mellan henne och Anvegård där. Slarvades det bort en situation som kunde ha blivit någonting för Sverige. Utmärkt brytning därefter. Se om man kan bredda också då John Andersson. Det finns enorma ytor här ute på vänsterkanten närmast kameran. Sembrant börjar den matchen väldigt bra. Resolut, bra passningsspel, bra i defensiven. Hör också från förbundskaptenens håll där att det skriks få igång fötterna nu. Ja, jag håller helt med. Tappat fart, tappat lite aggressivitet. Ingen fara på taket, men innan man släpper in ungen helt i matchen. Andersson. Björn. Sembrant. Eriksson, så går Jakobsson ut på högerkanten. Bollen är också ämnad för henne. Når den fram. Ja, kik emellan. Ja, jättebra bollen då. Sätt in den bakom, ingen fara där. Vinner fast ett inkast. Bra Magdalena Eriksson. Kommer bollen framåt. Kommunikationsmissen där. Anvegård Aslani. Det positiva är ändå att båda vill ha bollen. Ja, det är rätt. Ser det positiva. Hurtig då. Se upp nu Sverige, kontringsläget är bra. Så väljer de att lugna ner det hela. Det ska Sverige tacka ungen för. Det fanns ytor ute på vänsterkanten där. Ja, de är nästan mer måna om att behålla bollen och få vila lite än att gå till anfall och försöka skapa målchanser ungen. Det ska Sverige vara tacksamma för. Morsdotsi. Jakobfi. Fin vändning där också ifrån Cesar. Nemet. Gerhardsson uppe också. Slet jag av häls innan tidigare i år under en löptur. Där har han skydd på vänsterbenet foten. Morsdotsi. Hurtig. Aslani. Jakobsson som kan sätta fart. Rycker också ifrån. Jakobsson bra. Fin räddning i returen kommer ut till Jakobsson. Väljer att förlänga där till Anvegård. Vilka möjligheter det är för Sverige att göra mål här i den första halvleken. Ja, hon är så mycket snabbare i Sofia Jakobsson. Bra. Hon tar initiativet. Går rakt mot mål. Ingen snack. Avslutet. Okej. Men det är klart att det är det andra öppna målet Sverige missar nu. Aslani. Nu Anna Anvegård. Målskytten nummer ett. Ja, det är för svagt. Det är ingen tvekan om den saken. Men jag tror att det är lite spänt på sina håll. Ja, det är klart det. Det är klart det. Ja, men det är första gången i en tävlingslandskamp på nästan ett år. Hon bryter sig nästan igenom där också. Anvegård får frisparken emot sig. Lite frustration som kommer ut där också. Jag är nog inte helt säker på. Visst, de drar och sliter i varandra. Men det är en rejäl slitning även i Anvegård där. Ser också förvåningen. Turanji gör det rutinerat. Oftast går den till försvararna. Jag tycker också, jag tror inte att spänningen är så stor. Det har gått 35 minuter, 36 minuter utom matchen. Utan det kan också vara så. Ibland funkar det inte. Det kommer komma mer målchanser. Ja, men sett ur ett annat perspektiv så är det så här att det kan komma att bli en målskillnadsaffär mellan Sverige och Island. Och ta sig till enslutspelet. Just nu är det ju klar fördel där för Sverige som har målskillnaden 16-1 inför den här matchen att jämföra med Island som har 11-1. Aslani, oh, det såg ut att bli otäckt redan på förhand. Det blev också otäckt. Hon ligger kvar. Spelar vidare, säger domaren. Aj, aj, aj. Hon reser sig upp nu. Men sitter kvar på huk och har uppenbarligen ont. Först nu reser hon sig upp, som ni kan se där vid mittplan ungefär, eller mittlinjen. Och får också bollen Aslani. Aslani.
Ja, det är Nemeth som är oerhört sen i den där. Och Nemeth har problem med farten. Det var också Nemeth som hamnade upp efter kälken när Sofia Jakobsson fick läget i förra anfallet. Så hon kom sent in i det här läget. Det är en spelare som Sverige definitivt kan utnyttja. Springa mycket djupled runt henne, hoppas jag tränarbänken har sett. Hon får också ett gult kort där med tränare nummer 2 till vardags i Indiana University. Framförallt nu när hon har ett gult kort så ska man utmana ännu mer. Kommer inte våga. Gå in så mycket närkampen. De orden kommer från en gammal klok mittback. Ja, då får man ta fram rutinen. Ja, det blir en ny frispark. Hon kommer rätt där också, Aslani, som är på gång i den här matchen nu. Senaste sekvenserna till hennes fördel. Bör flytta bollen, hitta tajmingen. Absolut. Hon är van att få de där smällarna också. Just att hon petar undan, hon är skicklig på det där. Då får man också frisparkarna med sig. För nytillkomna tittare, Sverige mot vitklädda Ungern 1-0 är det för Sverige. Lina Hurtig har gjort matchens enda mål. 39 minuter spelat av den första halvleken. Vid frisparken Aslani vinner biprodukten. Upp som vanligt då med de båda mittbackarna. Anvegård förlänger, bra skottläge. Återigen en möjlighet för Björn att skjuta. Ja, jag tror det där är meningen. Anvegård är där och styr den. Hon hade en yta där. Jag tänkte precis när jag såg det att hon har yta framför första spelare i Ungern. Tycker jag att Björn kan göra mycket mer utav den där. Bli stressad. Det där är när man inte är riktigt van att hamna i den här situationen utanför straffområdet. Han är mer van att spela i trebackslinjen i Rosengård. Pressen då. Bra löst. Av Seger och Hurtig. Och ett fint defensivt arbete av ett aggressivt Ungern där. Seger. Se om Sverige kan kontra här då. Björn. Seger igen. Aslani, Hurtig går i djupled. Det är utmärkt spelat där utav Sverige. Och det där, det borde vara ett rött kort. Ska vi se om det röda kortet kommer fram. Det är ett rött kort och det är återigen ett utmärkt anfall utav Sverige. Och det där kan inte bli så mycket bättre. Det är ett skolboksexempel. Ja, det är precis så jag vill att Sverige spelar. Vi fick inte riktigt se hela sekvensen, men Segers passning in till Aslani är den som öppnar upp det här. Hon tittar åt ett annat håll. Vet precis vad hon vill göra. Aslani halvt rättvänd i den här ytan hon ska vara. Titta, här kommer den. Tittar åt höger, trär in den diagonalt. Aslani halvt rättvänd, sätter in den. Maxlöpning från Hurtig tidigt. Det där behöver vi inte kommentera så mycket mer, utan ja. Ja, det finns en sak att kommentera där. Det är att Hurtig upp igen och tycks vara oskad. Viktigt naturligtvis, så att det blir oerhört tufft nu för Ungern att komma tillbaka i den här matchen. Återigen, att de ändå satsar när de vet att de kommer in så sent i den där situationen. Eller den föregående situationen, till exempel med Aslani när det blir gult kort på Nemeth. Blir ut. Som spelare så hinner man inte tänka så mycket. Hon är mitt inne i det, hon försöker, men hon hinner helt enkelt inte med. Och då står hon fel och då... Jag tror mer att det är en reflex som sker. Den målvakten som kommer att komma in här kommer att vara debutant. Det handlar om Barty eller Schilkraut. –9.22 står det där nere, va? Då är det Kyle som ska gå ut. Det är bra diskussion. Jag undrar om de diskuterar vem som ska ta frisparken där nere. För det... Vi får se vem som går innan ur den där striden. Alltså, jag pratar om svenska laget. Samlade in i höger runt bollen.
Och det är Schildkraut som kommer in för 1998 landslagsdebutant i så fall. Håller på att göra sig i ordning för ett inhopp. Jobbigt läge också att hoppa in med en sån frispark rakt framför de här Severén. Jag tycker det här är en delikatess. Den diagonala passningen in i helt rätt yta. Aslan är redo, vänder upp. Och så den här lilla touchen med yttersidan. Synd om inte Sverige får göra mål istället på den där. Det hade varit ändå bättre, men jättebra anfall. Det här vill jag se mer utav i Sverige. Ungerska backlinjen hänger inte med alls. Framförallt mittbackarna. Där nere står Seger, Andersson, Aslani. Och som vi sa tidigare, alltså ut med kylen. Nu tycker jag att Sverige ska träffa mål. Det viktigaste är att träffa målet. Sätta målvakten på prov. Helt ouppvärmd. Kommer rakt från bänken. Ja, de går ner med en spelare här för att hjälpa målvakten Schildkraut. Och då går också Anvegård efter. Nu går hon upp för övrigt. Aslani eller Seger. Det blir Aslani för 2-0. Mm, du sa en sak där. Det gäller att sätta den på mål. Jag tycker i det läget att man ska ta chansen att sätta den på målvaktens hörn där det inte finns någon mur. När man inte uppför en målvakt, ger den chansen. Visst, gör de mål där med den lilla ganska lös frisparks, visst, men den är ganska långt utanför. Jag tycker just när målvakten inte är riktigt där, inte riktigt klar för att spela än, sätter ner hennes hörn. Fjärdedomaren har visat upp att det återstår minst 4 minuter utav den första halvleken. En halvlek som har varit bra på många olika sätt när det handlar om att skapa målchanser. Men gisses, så ineffektivt Sverige är i den första halvleken. Ja, verkligen. Verkligen ineffektivt. Men det finns många saker som har varit bra, framförallt första 15-20 minuterna. Ebba Annabeth, jag har sett Sverige på länge med det bolltempot, den löpvilligheten, maxlöpningar, framförallt kantspelet var grymt. Hade en period däremellan som man tappar lite fart. Jag tycker sista 10 minuterna här var bättre igen. Aslani, ja, försöker lyfta fram det här till Anvegård. Tanken var god. Sofia Jakobsson istället och Ilestedt. Anvegård för 2-0. Och vilken räddning hon gör där i sitt första ingripande. Schildkraut. Det där ska hon ha massor av beröm för efter återigen ett fint svenskt anfall. Ja, det är så viktigt att vinna tillbaka bollen. Nathalie Björn, bra position, återerövningen. Då skapar man målchanser. Ja, Anvegård. Vilka lägen. Jakobsson in då till Anvegård. Ja, fantastisk räddning till Schildkraut. Slagen hörna igen och Schildkraut tar den där också. Imponerande inhopp då här i slutsekunderna av den första halvleken. Sitt kvar i pausen, det kommer kommentarer från Jane Björk och Daniel Nanskog. Riki. Orientering, SM. Göteborg lördag, SVT 13:30 medeldistans och på söndag också det 12:30 långdistans. Orienteringen som har en hel del tittare. Är det verkligen en tv-sport? Att döma av antalet tittare som tittar så är svaret ja med utropstecken. Fattas väl bara något annat. Självklart. Ja, det där får vi ta om sig, domaren, i inkast. Hon var också väldigt beslutsam där, domaren, ska vi säga, när hon plockade fram det röda kortet. Och ingen tvekan från hennes sida. Seger då. Andersson. Mängder av spelbara svenskor på andra kanten. Seger.
Ja, snygg klack. Hon har verkligen kommit igång under de senaste minuterna, Aslani. Det är en helt annan spelare här under de senaste 10-15 minuterna. Skarvar, få tillslag och bjuder på läckerheter. Inlägget är utmärkt mot Hurtig, men framförallt Schildkraut. Jag trodde att det var ett längre inlägg i härlighetens namn. Ja, men det är precis det jag vill se av Sverige. Fortsätter till andra halvlek. Ena stunden sätter in den central på Aslani på Hammergård för direkt skarvar så att de hittar samspelet. Varva det med att hitta ut på kanten, utmana två mot en, kom på inlägg, kom med fart in i offensivt straffområde. Variationen däremellan, så gör vi se Sverige. Ja, det kommer att bli en mycket tuff andra halvlek för Ungern med 9 utespelare plus en målvakt. 10 spelare alltså mot Sveriges 11, underläge 0-1. Jakobsson. Återigen beslutsamt av Ungern. När de där 4 minuterna har tickat iväg. Vi ser om Sverige får ytterligare någon chans här. Domaren stoppar väl pipan i munnen. Ah, gemensam, det är 1-0 för Sverige efter den första halvleken. Kommentar. Ja, ska vi vara ärliga så ska det stå minst 3-0 till Sverige efter den halvleken. Lina Hurtig som vi ser i bild. Riktigt bra. Hon som gjorde målet, huvudspelet, men framförallt när hon kommer rättvänd. Kombinationsspelet, vi kommer ihåg väggspelet med Anvegård som spelar in till Aslani. Många bra saker i Sverige. Framförallt första 15-20. Stundtals i slutet av första halvlek. Liten dipp i mitten, men det kommer se ut så. Bra halvlek av Sverige ändå. A women football match is a football match. Un equip de futbol femení és un equip de futbol. Un regate de una jugadora es un regate. Un paradón es un paradón. Un golazo es un golazo. Passion for football is passion for football. Football isn't for girls, nor for boys. Football is for footballers. Tillsammans med Anvegård, jag tror att de är kloka, väldigt smarta spelare. Kanske inte på bekostnad utan sätta in dem där. Vi har Julia Sigiotti Olme som vi vet avlastar lite på mitten framöver. Det finns ett antal spelare. Olivia Skog gjort det bra början av säsongen i Allsvenskan. Komma in och utmana på kant. Ja, det finns ett antal som kan gå in och göra skillnad. För nytillkomna tittare så är det alltså Sverige mot Ungern. Äntligen tävlingsmatcher igen, tävlingslandskamper. Ett Sverige som har 1-0 efter den första halvleken. Målskytt Lina Hurtig, Nathalie Björn bland annat kommer in inför den andra halvleken. Och nu behöver Sverige göra ett par mål här. Ett par mål som kan komma att visa sig vara direkt avgörande eftersom det ser ut att stå då mellan Sverige och Island. Om man tar sig till EM-slutspelet kring den där första positionen. Så att tvåna är inte borta heller. Det kan komma tillbaka till det lite längre fram i kvalet. Såg också Jennifer Falk komma in där som gör sin första tävlingslandskamp. Och gör sin andra landskamp totalt. Lina Hurtig där, alltså nyblivet utlandsproffs i Juventus. Har ju haft en ganska så skadedrabbad karriär och spåddes ju en lysande framtid. Lina Hurtig som spelade för många, många år sedan. Men det tog några år innan det här stora, stora genombrottet kom. Ja, jag tycker att det finns högre nivåer i hennes spel. Vi pratar ofta om det. Jag tycker ofta, och det är inte för att på något sätt klanka ner på den insatsen hon gör i första halvlek eller som hon har gjort under säsongen, utan man ser en sån potential i hennes spel, i hennes fysik, i hennes driv med bollen. Just där en mot en spelet går förbi motståndaren, så vi hoppas att hon kan ta ytterligare kliv nu när hon har lämnat för Juventus. Då är vi inom kort igång med den andra halvleken. Till vardags sänder vi också. Och det är vi glada för, allsvenskan i fotboll, framförallt på helger, inte till vardags. Inte den här helgen, då sänder vi framförallt SDHL-hockey. Men helgen därpå så är allsvenskan tillbaka. Vi står just nu där mellan Rosengård och Göteborg om titeln. Ser vi detaljerna från start.
Halvtaskig boll från Magdalena Eriksson till Sembrant, stoppar upp anfallet. Ylestedt studsande boll till Jakobsson och pang hinner ungen in i press. Det är det vi vill undvika. Fart på de där passningarna. Anvegård mot Jakobsson. Sverige sätter föredömligt press där på ungen som alltså spelar med 9 utespelare. Eriksson till Hurtig. Andersson. Sembrant. Här, nu är det läge. Jakobsson. Nathalie Björn som inte är offside. Det är en utmärkt boll igen. Och där är hon än en gång, Anna Anvegård. Ja, det är återigen Anvegård som är där framme och fullföljer. Under henne ett mål nu. Hon kommer säkert att släppa därefter. Hon är framme, det är det positiva. Ja, bra, Nathalie Björn fyller på. Man räknar inte in henne i ungerska försvaret som ställer till problem när hon löper in bakom ryggen på dem. Tycker Jakobsson borde leverera tidigare, men vilket läge första stolpen. Men hon är i ytan, hon är där. Det kommer. Ser här också hur ungen backar hem med samtliga spelare på egen plan halva. Eriksson. Jakobsson. Ser vilka ytor det finns ut på kanten och Jakobsson får den. Ilestedt står och väntar på fåren för inspelet. Helt okej utmana ibland för Jakobsson, men sätter de upp bollarna på det sättet så kommer det vara 2-1 läge varje gång på kanten. Svårt den gången att ta Hurtig. Och då ett bra kontringsläge för vitklädda ungen. Zeller. Ilestedt. Björn. Bra Sembrant. Aslani. Björn. Anvegård är utmärkt där till Jakobsson som kan slå in bollen på ett tillslag. Hon är ju fri för en stund, Hurtig. Ja, där hade hon ett utmärkt läge att slå till bollen på ett tillslag. Det är svensk hörna. 50-åringen. Ja, hon löper bra Jakobsson, men jag tycker att hon ska se den. Jag tycker att hon ska sätta in den här. Färre tillslag, titta på läget på Hurtig inne centralt. Ska Sofia Jakobsson klara av att sätta in den här på ett, då är det mål. Tar i stolpen, där fanns Magdalena Eriksson. Fortsätter att slå mycket bra inlägg här från höger. I detta fall då Jonna Andersson. Ja, vi ser att markeringen är helt obefintlig i ungerska försvaret. Så Sverige kommer att göra mål på fasta situationer om man skapar det här. Det var inte det snyggaste Magdalena Eriksson har gjort, om hon hade gjort målet. Men det hade varit betydelsefullt. Spännande att se en sån spelare som Loreta Kolasi i den andra halvleken med tanke på hennes spelintelligens och svår situation igen. Och för hennes kreativitet. Jag håller helt med dig. I rollen, jag är inte säker på att Slan är redo för 90 minuter. I den där rollen som tidiga spelfördelare så tror jag hon passar utmärkt. Hon kom in mot Ungern i 5-0-segern, kommer tillbaka till den. Men det är ju den vi har i minne på något sätt när man möter Ungern. Gjorde några riktigt bra saker och låg bakom paret och målen då på slutet. Även den andra mittbacken är nu varnad, Toranji.
De spelar i Bayer Leverkusen. Ja, han blir irriterad på sig själv, Magdalena Eriksson. Förstår du inte riktigt vad de håller på med i Ungern i ärlighetens namn? Det har varit många situationer nu när de har missat i markeringen i samband med de fasta situationerna. Ja, alldeles för mycket om vi tittar. Jakob, alldeles för mycket bolltittare. Bara stirra bollen. Glömmer helt bort Magdalena Eriksson och hålla kontakten med henne. Det är det stora problemet i deras försvarsspel. Vilken service. Vi får kaffe här serverat till oss också under pågående match. Vilken service. Tack för det. Tack för det. När ungen kommer ut på högerkanten. Cesar. Ilestedt får ingen frispark emot sig. Här kan Sverige sätta fart mot ett ungen som är med många spelare för en gångs skull på offensiv planhalva. Jakobsson. Anvegård. Seger. Du pratade inledningsvis om att hon blir så betydelsefull här. Hon har inte haft så mycket boll här sedan den första kvarten i matchen. Nej, och andra sidan låg hon bakom utvisningsanfallet med den passningen. Jag tycker att det jag menar är att hon blir så viktig där, för hon är smart. Hon behåller bollen, hon sätter den rätt lägen. Så titta på det först. Aslani med den frisparkungen. Just positionsmässigt, när Sverige tappar bollen eller vad än Sverige gör, så befinner hon sig väldigt ofta i rätt positioner. Tappar ju då bollen, ja då finns hon där, bromsar upp anfallet, hjälper Eriksson och Sembrant där bak. Just mot sån här lag som vill kontra och som Sverige kommer anfalla mycket mot, så blir det väldigt viktigt. Hon kanske inte är lika viktig alltid mot de här lagen, stornationerna, där vi får försvara mycket mer i svenska laget. Där blir det jobbigare med tempot ibland, men just i de här matcherna, superviktigt. Offside. Sverige har ett par spelare som värmer upp, bland annat Olivia Skog som har haft lite problem med skada, men är med här. Kanske att hon får hoppa in. Även Lilla Fischer finns där nere. Nämna två spelare. Seger. Jakobsson vill gärna ha bollen ut på högerkanten. Ilestedt istället. Seger. Hurtig. Hoppar över bollen. Anvegård. Vilket läckert anfall det hade blivit om bollen gått fram där till Aslani. Ja, där är det kombinationsspelet som jag pratar om, som jag vill se. Bra gjort igen av Anvegård. Seger. Aslani. Jättebra lösning till Seger. Seger igen. Här jag pratar om rätt beslut, rätt läge, även om vi är pressad. Inte stressad, utan sätter den i rätt position hela tiden med spelarna. Det roliga är när det kommer in bollar centralt mot Anvegård, Hurtig och Aslani. Det är att alla de där tre, de är svårlästa. Kan ta emot bollen, kan stå för ett tillslag med en yttersida för att springa förbi motståndaren eller spela till medspelare. De är svårlästa. Ganska säker på att de gillar att spela med varandra, för de har ungefär samma spelförståelse. Att de förstår vad den andra tänker, då kan de hitta det där samspelet som jag tycker ibland landslaget har saknat. Eriksson, Seger. Bra gjort här utav ungen. Rats. Vi vill se om det blir ett gult kort här då. Varning då på Caroline Seger. Det är en snabb frispark, hör ni. Det där är ett antal meter för långt framme. Kommer det gula ändå? Som vi sa, alltså varning låg på Caroline Seger. Domaren gör en fin insats. Tycker jag. Det har inte varit så svår den match än så länge. Inte så mycket närkamper. Men det finns väl inte mycket att klaga på än så länge. Vid frisparken här då. Jokobfi.
vill ändå gärna ha ett 2-0-mål för Sverige så att det känns mer avslappnat. Det kan räcka med en sån här frispark och en sån spelare som Okobfi för att det ska bli en kvittering. Helt enig med dig. Jag tänkte samma tanke att det här är inte avgjort utan en fast situation, slutet av matchen står 1-0 så kan det där hända. Då måste de spela mycket bättre än så, Okobfi, men det hade varit önskvärt att stänga igen den här matchen. Aslani tillbaka till Hurtig. Återigen fint läst utav Torangi. Byte på gång i Ungern ser det ut som. Det är Cisar som går ut. Fenyveji som kommer in. Seger upp till Björn, rättvänd. Tänne på Aslani får henne rättvänd i sin tur. Idlestedt. Björn. Prata om det första halvlek också, variationen. Det finns ytor på kanterna. Sverige blir väldigt centrala nu. Ska vi se. Aslani. Här då, Jakobsson. Får ändå ut en hörna till slut av det där Sverige. Bra löpning, bra inlägg. Jag tror Jakobsson blir väldigt... Hon blir inte förvånad, hon vet inte vad hon ska göra. Hög studs, ganska svårt. Försöker nog lägga tillbaka den in. Centralt till Nathalie Björn där, istället för att gå på den. Men blev osäker på vilken, om hon skulle använda vristen, trycka ner den. Här då! Här då! Jajamensan! Vi vill se om det där målet är godkänt. Det ser ut så, det är äntligen mål för hennes del. Anna Anvegård, 2-0 i den 59:e matchminuten. Och vi säger äntligen. Ja, det säger Anna Anvegård också. Det kan jag lova just nu. Inspiration. Fasta situationer. Återigen, Sverige är helt överlägset på de fasta situationerna. Kan diskuteras om den är inne redan med Amanda Ilestedt. Det kommer vara en diskussion i omklädningsrummet. Men jag är helt säker på att Anna Anvegård inte kommer släppa ifrån sig den där. Vi ser den här precis. Så hon fiskar ut den. Men skönt ändå. Men återigen, fasta situationer. Det är ett vapen. Där är Sverige helt överlägsen. Nej, den är nog inte inne. Hon får den, Anvegård. Ja, det är 2-0 hur som helst. 15:e landskampen för Breda Ryds IK-produkten. 4:e landslagsmålet är 2-0. Vi ser om det släpper nu när det handlar om effektiviteten här i den andra halvleken. Det kan rinna iväg nu. Hoppas att det gör så. Ilestedt. Anna Anvegård får också officiellt målet nu. Får vi bekräftat det blir inspark för Sveriges del. Det är 30 minuter kvar av ordinarie matchtid. 2-0 EM-kvalet är pågående. Där Sverige just nu toppar gruppen före Island när vi har en skada där på ungersk spelare. Tycks vara okej för spelare Zeller. Sembrant. Bra gjort av Jakobsson. Mycket fint anfall. Anvegård får en lite för brant boll.
Och Jill Kraut har varit utmärkt sen hon kom in i målet efter utvisningen. Ja, det ser vi skillnaden. Sembrant sätter den passningen direkt upp på Jakobsson med fart. Här kommer den. Vilka ytor det blir helt plötsligt. Där är skillnaden, en 5 meter bakom. Lite lösare. Då blir det ytor direkt. Återigen, Nathalie Björn löper i djupled från sin inminfällsposition. Eriksson. Björn. Aslani. Anvegård. Sofia Jakobsson. Lyfter in bollen, nickas undan. Ilestedt då. Ser vi också vad det betyder mycket att få med sig en första bollmottagning som blir perfekt. Då kunde Sverige skapat sig då genom Jakobsson ett utmärkt läge för 3-0. Seger. Jakobsson. Ja, det är ett bra inlägg. Mycket bättre där utav Sofia Jakobsson, och det är ny hörna för Sverige, och då vet vi att det är en bra målchans. 7:e hörnan för Sverige. Ja, jättebra inlägg utav Sofia Jakobsson. Vrider in den. Här är Anmegård sen i starten, den där ytan. Den är som gjuten för henne, och även hurtig. Tendens att bli lite på hälarna, lite bekväm. Jag tycker att både Anmegård och hurtig ska vara före sina backar in. Ser jag också här hur Sverige ställer upp med 4 spelare framför målvakten Jill Kraut. Nu till och med 5. Ja, det är farligt än en gång. Uppoffrande där i Ungern. 8:e hörnan då. Ja, det är Magdalena Eriksson som är först på den där, och hon träffar den ganska bra också, men Turanji hoppar in i den och får den ner i bakhuvudet. Längre, ropar medspelarna till Aslani, och gör så också. Och det där är skickligt av Nathalie Björn, och inte bara vända hem till Falk. Nu blir det kanske en chans här för Sverige. Jakobsson. Ilestedt. Och en undanrensning igen av Ungern, som blir mer och mer tröttkört. Har också genomfört redan nu i matchen ett par byten. Utmärkt boll här då för Sveriges del. Andersson, mycket fint kombinationsspel. Och nästa mål då för Anvegård i den här matchen. Och nu är det 3-0. Som sagt var, det har lossnat för henne. Ja, det är många, många mycket fina kombinationer för Sveriges del genomgående i den här matchen. Ja, det är det. Och delikatessen här. Titta på Aslani, hur hon håller i den tills John Andersson har hunnit fått upp farten. Det är hela tajmingen i anfallet, att hon släpper den i precis rätt läge, djupled. Här kommer den igen. Du bara snabbt, är Ilestedt på den där bollen? Kollar du? Fortsätt. De diskuterar där nere, men jag undrar om inte det är ungersk försvarare. Men det tog väl att ses på. De är på. Ska vi se då. Nej, ungersk försvarare. Ja, hon är på den. Ungerns försvarare först och sen Ilestedt. Hon tog tillbaka. Det var hon som ville ha nickmålet på, var det inte det? Som Anvegård gjorde den först. Och det är frågan om hon var offside eller inte. Det är frågan. Det är en bra fråga. Men det kommer ett byte för övrigt. Där Sofia Jakobsson utgår. Mm. Titta på den reprisen en gång till då när passningen slås. När Anvegård träffar bollen, var befinner sig Ilestedt i så fall? In med Olivia Skog som ni kan se där. Olivia Skog kommer alltså in. Landskampen på Olivia Skog som utmanar direkt. Spelare i Djurgården lyfter in bollen där också.
drömläge för en sån som Olivia Skog kommer in i det här skedet i matchen. Hurtig utmanar. Och Sverige ångar på nu nästa hörna också i matchen. Ja, det är tungt Sverige som Ungern möter för tillfället. Ja, det kan rinna iväg ordentligt nu. Börjar hitta de här ytorna ute på kanten igen. Det är Hurtig, Skog, Sofia Jakobsson utmanar sina försvarare och då blir det mycket farligare. Som sagt, jag gillar när man spelar centralt ibland, men inte blir för centrala hela tiden. Ja, det är läckert, vilket mål. Ja, det där är ett mycket vackert mål. Magdalena Eriksson, hon kommer perfekt i luftrummet. Ja, som sagt, var det rinner iväg nu. Det är delikatesser och det står 3-0 där på tavlan som ni kan se. Och det ska väl vara 4-0 då, om inte det är något annat. Magdalena Eriksson. Ja, hon kommer in jättefint i den ytan. Superbra timing, hoppar upp. Det där är inte lätt, även om vi kan fortfarande diskutera Ungerns försvarsspel på fasta situationer. Men det där är svårt. Det där är en väldigt, väldigt bra nick av Magdalena Eriksson. Jag satt och funderade här en stund på om det där målet tidigare blev underkänt eftersom de har haft problem här med 3-0 och 4-0 på tavlan. Men nu kommer det också till slut upp ett 4-0-mål därav att jag sa att det var 3-0. Men det är godkänt sen tidigare med tanke på att det var en offside-situation. Men noterbart är att det står 4-0 precis som vi var inne på tidigare ifall någon undrar. Nathalie Björn, och det roliga här är att Sverige spelar mycket mer avslappnat. Det är också nästa frispark. Det är Aslani som skaffar Sverige en sådan. Hoppas nu att Sverige fortsätter. Ja, Nemet. Ett gult kort. Inga mer utvisningar för Ungern just nu, för då det är uppförspark redan nu, men med två spelare mindre då blir det riktigt jobbiga 20-25 minuter. Hoppas Sverige fortsätter nu, för nu finns det läge att fortsätta det kombinationsspelet. Det är några dagar kvar till match, de hinner vila. Att man trycker på hela vägen in. Aslani då vid frisparken. Ja, bra igen, titta vad vackert. Det är så många vackra mål nu under de senaste minuterna. Lina Hurtig som är tvåmålsskytt i matchen och det är 5-0. Fasta situationer, vilket vapen herr Johannesson. Jättebra igen. Bra inspel. Riktigt bra nick. Kontrollerad. Men det är klart att vi måste diskutera Ungerns försvarsspel. Även om man är en spelare mindre så kan man i alla fall plocka upp och ta bort sin spelare i försvarsspelet. Titta här på markeringsspelet. Det är alltså 4-5 svenska spelare helt rena utan någon överhuvudtaget bevakning. Det är klart att det är, om jag med ungerska ögon sett, helt oacceptabelt. Men nu gläds vi åt en väldigt fin nick. För det där är inte enkelt. Oavsett om du inte har en motstånd mot dig så är det där en svår nick att genomföra. Så all heder åt Hurtig och hennes andra nickmål. Och de två senaste målen i matchen. Ja, de är beundransvärda. Magdalena Eriksson, Lina Hurtig. 4 respektive 5-0. Anna Anvegård alltså tvåmålsskytt också. Så det är också utmärkt där, Anvegård. Aslani. Härlig vändning. Ja, ja, jag gillar tanken. Härlig chip. Snyggt igen, Aslani då. Tar lite lång tid på sig. Skog gör sig spelbar där ute på kanten, får också bollen. Fin brytning av henne, men få spelalternativ som hon har. Tvingas inte bara slå upp bollen på det där sättet. Sverige börjar om. Seger. Och helt plötsligt så är det så många som gör sig spelbara. Det är så roligt att spela fotboll nu för landslaget. Hurtig på egen hand. Får en tå på den där bollen. Hinner de fram också. Ilestedt, svaret är ja. Det där är inget dumt skott alls. Det är så pass bra så det är 6-0.
Halleluja är det vad som råder nu. Den stämningen råder i det svenska damlandslaget. Det är 6-0. Det är fest. Det är fest. Det är ketchup-effekt får vi ändå säga. Det kunde ha stått 3-4-0 efter första halvlek. Vi var lite gnälliga. Vi tyckte effektiviteten inte var bra. Titta vad många svenskar som är på väg framåt i det här anfallet. Vänsterdojan kommer in. Väntar sig nästan i motlägg. Riktigt, riktigt bra avslut till slut. Ja, vad kul de har nu. Ja, men det är klart att det är väldigt roligt att spela fotboll. De har längtat efter det många månader de träffades sist. Det är bra fart. De känner själva att de har gjort en bra match än så länge. Det är klart att det är härligt att spela fotboll när jag så här. Amanda Ilestedt om det där målet var hennes fjärde landslagsmål. Eriksson gjorde mål tidigare var hennes sjunde landslagsmål. Som sagt var, det är många som vill ha bollen helt plötsligt. Ungefär som det var i början av den här matchen, framförallt under de första 15 minuterna. Ja, men då var det ju fortfarande 0-0 och då ville man fortfarande spela så här. Men väldigt, väldigt bra öppning av Sverige. Nu förstår jag mer. Ska vi titta på den här också? Hinner hon där? Ja, det gör hon. Det gör hon. Och petar till bollen återigen Andregård som är tre målskytt i matchen. Och det är 7-0, 72 matchminuten. Ja, men som det släpper nu. Det där, det är typiskt en målskytt. Ja, det är ungen i upplösningsstånd. Men titta här, skickligheten vänder upp den touchen. Flyttar med bollen, tittar upp. Ammergård startar i rätt tid. Det är mycket i det där momentet som är väldigt bra, Aslani. Bra timing, bra kombinationsspel som jag har efterlyst. Absolut inget enkel aktion att utföra även om Ungerns försvarsspel. Ja. Hon är alltså officiellt också, ska jag säga, Marcus tremålsskytt. Men vi sitter fortfarande och funderar lite på den där situationen tidigare där Ilestedt alltså var på bollen. Men det är ett godkänt mål det som var tidigare och det är alltså Ammergård som hittills har fått. Aslan är ut när Loretta Kolarsi ersätter åttonde landskampen då för hennes del. Eskilstuna spelaren som är superspännande. Varför? För att hon har den här timingen. Påminner lite om Aslani när hon hamnar där inne i den tio rollen. Vänder upp. Skicklig på att hitta tajmingen och sätta in den i djupled. Kombinera med forward. Så jag tycker det är en jättespännande spelare att titta på i den här miljön när man har mycket boll i laget. Gör också en hel del mål själv naturligtvis. Skog. Kolarsi. Skog igen. Mycket energi i sitt inhopp. Fortsätter att utmana också. Mål mot Hurtig. Det var inga problem uppenbarligen. Kolarsi. Hurtig. Av henne till Ilestedt då. Där är seger. För brant boll där till klubbkamraten i Rosengård, Nathalie Björn. Ja, allt enklare här uppifrån, men det där borde seger ha gjort bättre. Det fanns en jätteyta mot Nathalie Björn där. Kul att se Olivia Skog, jag var inne på det. Drömläge för henne att hoppa in. Bra självförtroende i Allsvenskan, gjort en jättebra säsong. Ibland har vi inte riktigt sett det i landslaget. Hon får ut det, hon har inte gått in med det självförtroende. Hon vågar utmana, för det är det hon ska göra. Börja bra här, kommer in i det här läget. Slå ut motståndaren, utmana, kom in med bra inlägg. Seger. Hurtig. Kolarsi sökte Nathalie Björnskott därifrån Hurtig. Titta på laguppställningen den svenska så är det alltså så att Blackstenius och Mimmi Larsson inte är med som avbytare. Vilas då inför mötet mot Island på tisdag. SVT sänder den enkvalmatchen. Och det gör ju också att Anvegård fortsatt får förtroende på planen. Det är lätt kanske att byta ut henne här, men Gerhardsson ger henne förtroende och hon levererar nu. Levererar.
För det är precis det där förtroendet man vill ha som spelare. Att man känner att man är nummer ett, man har förtroendet, man har råd att göra misstag, man har råd att missa målchanser. Det är då man växer. Ja, men det är värt att poängtera hur viktigt det är att som spelare trots missade målchanser verkligen har förtroendet ifrån huvudledaren. Jag tror på det, jag struntar i om du missar, du kommer att få spela. Det finns så mycket exempel som helst på spelare som man tycker, ja men helt okej okay, och så vidare. Så får man det där förtroendet och helt plötsligt bara sticker iväg. Plötsligt lyser om den karisman helt plötsligt som man inte har sett tidigare. Mycket bygger på förtroende. Kom ut. Ändå med nudge. Det finns på andra kanten för Sko. Det är också så här. Ungern kommer hit. De har 8 spelare, eller det är 10 från den ordinarie trupp som är borta. De har ingen bredd, så när de nu behöver göra de här bytena, när Jakob går sönder och behöver byta, det finns ju ingen att sätta in där med den kvaliteten de är vana vid. Och då blir det ju en jättebrist naturligtvis. Sverige gör alltså 5 mål på ungefär 7 minuter. Går från 2 till 7-0 på några få minuter. Det var en målexplosion, bokstavligt talat. Det måste nästan vara någon form av rekord. Eriksson. Gulashi. Och det är exakt så där hon ska göra, även om det blir mindre bra den där gången när en ung spelare ligger kvar och har ont. Domaren bedömer att spelet kan gå vidare. Hurtig. Anvegård. Gulashi. Hurtig. Kan bli ett bra läge för Anvegård. Olivia Skog via ung spelare till hörna då. Nu kommer det att bli lite omplåstring en stund. 10:e hörnan då för Sverige. Ja, det är inte omöjligt om det fortsätter så här att det blir tvåsiffrigt. Det är ett mycket, mycket tröttkört ungen för tillfället. Mm. Verkligen så. Det var ett riktigt bra anfall av Sverige. Ungerskarna ville att de skulle spela ut bollen, var frustrerade. Det fanns ingen anledning för Sverige. Det är domaren som tar det beslutet. Sverige kommer snart att göra sitt tredje byte. Där nere är beredd att hoppa in. Ser ut att vara Pauline Hammarlund. Göteborgsspelaren som började sin karriär i Skogs Trångsund. I så fall 19:e landskampen för hennes del. Zagor som går ut. Kommer väl förhoppningsvis in inom kort. Utom med Anna Anvegård som fick ungefär 79 minuter in med Pauline Hammarlund. Mm. Se hörnan innan vi sammanfattar Anvegårds match och pratar lite om Pauline Hammarlund. Jag ska gå en kort hörna. Skog. Jonna Andersson. Ja, bra. Uppoffrande där också utav rätt. En bra inspel då, John Andersson. Kraftfullt. Hon har bestämt sig när hon kommer ner där att hon vill slå den på första ytan. Gör det distinkt. Väldigt mycket bättre då. Tyvärr är ingen svenska riktigt så kommer jag att Lars är nära. Men... Nathalie Björn och tre med ett bra skottläge. Hammarlund som nickar ner bollen. Där är Björn och ännu en svensk hörna. Ja, men det här man får med Hammarlund också, liksom Anvegård. Smartness. Vet precis vad hon vill göra med den här bollen. Visar tydligt och kollat var medspelaren befinner sig. Vill sätta ner den mot Björn som är sugen hela tiden i djupled.
Men där påminner om Anna Anvegård. Smart, skicklig kombinationsspelare. Hurtig som kommer upp på nästa hörna. Intressant också att se hur Sverige varierar här kring hörnerna. Det har varit ett par korta hörner tidigare med mängder av spelare framför målvakten. Nu flera som börjar sina löpningar utifrån. Fotboll har reda på alla hörner här, Johansson. Jag tror att det är uppe i 13 nu. Ja, det har nog varit målchans på 95% i alla fall. Anvegård, ser vi bilden, går upp och sätter sig. Hon ska vara nöjd med sitt dagsverk. Pratar med henne innan matchen i studion. Hon har en förmåga att vara i rätt lägen. Skapa målchanser. Vi var kritiska till effektiviteten i första halvlek med all rätt. Men i andra har hon verkligen visat och satt hit de där bollarna. Men som sagt, positionsspelet jättebra. Skapa lägena. Så kommer resultatet också till slut. Andersson. Björn Andersson väljer att släppa den här bollen bakom henne, fanns Kolasi. Fortsatt lekfullt i Sverige. Ja, ska vi se om det blir en frispark och kanske till och med en varning. Jajamensan. Pauline Hammarlund. Mm. Ambitionen när man kommer in, man vill, man är sugen, man vill göra det för laget. Det är klart att 7-0. Nödvändigt att ta varningar inför framtiden, kvalet, men hallå? Lätt att stå här upp och säga det. Man har ambitionen när man kommer in. Alla ett snäpp till, så att det inte blir Lorena som försvarar. Hon kommer inte så långt. Kan de löpa istället där framme? Magnus Wikman, assisterande förbundskaptenen, som vill att Sverige ska flytta upp positionerna ännu mer. Inte backa hemåt här. De orkar inte speciellt mycket, Toranyi. Alltså hon kan spela vidare här. Fått jobba hårt i matchen. Peter Gerhardsson, förbundskaptenen där. Som kommer att få se sitt Sverige gå upp på 12 poäng av 12 möjliga efter 4 spelade matcher. I den här kvalgruppen där Sverige alltså toppar före Island. De båda har vunnit samtliga sina matcher i det pågående i kvalet här. Och de möts alltså på tisdag på Island. Kolasi. Hammarlund får bollen lite för långt ifrån sig. Ja, pass upp nu. Får en tillsägelse här. Fick alltså nyligen ett gult kort. Har du, Marcus? Ja, har du. Får en rejäl tillsägelse utav domaren också. Andersson. Gör sig spelbar, Magdalena Eriksson. 6 minuter kvar av ordinarie matchtid. Lördag, SDHL, i helgen också orientering och rally-VM samt helgstudion som startar. Olivia Skog där till Björn. Eriksson. Så jag Sverige kan få de här insticken. Bra bollmottagning där utav Hammarlund. Och där borta är Ilestedt. Ordentligt där Toranyi. Har också genomfört sina 3 byten. Det är 3 byten som gäller i enkvalet. Sembrant. Ilestedt, Skog. Klokt. Ja, läser det på ett utmärkt sätt där också, Nemet. Ja, men jag gillar, det finns en tanke med den där. Snett in och bakåt, alltid en bra yta. Även om det var bra löpningar från Hammarlund inne på mot första stolpen. Mm.
seger. Kommer Skog in med löpning centralt. Kolashi. Härlig bolltouch för Kolashi. Sembrant. Offside. Då på Nathalie Björn. Det här innebär alltså att Sverige går upp på 12 poäng. Har just nu 23-1 i målskillnad. Och vi pratade ju tidigare om att det kan visa sig att det blir betydelsefullt. Så de här många målen som Sverige gör i andra halvleken, ja, de är vi riktigt glada för. Sverige har också en enorm konkurrenssituation sen när Blackstenius kommer tillbaka, när Hanna Glas kommer tillbaka. För att nämna två exempel, vi kan ta Rolfö också. Mimmi Larsson som vi pratade om tidigare som varit så framgångsrik i Allsvenskan. Ja, det är häftigt. Ja, verkligen, och det är väldigt positivt. Där vi saknar konkurrensen, det är egentligen centralt mittfält där det är lite tunt. Nu när Hanna Bennison har gått skadad under en period. Bra gjort där av Björn ut till Skog. Fortsätter att utmana. Ja, fick lite för långt sista steg där också. Ja, men jag gillar det här spelet. Hon tar initiativen, hon går för det. Skakar lite på huvudet, hon vill ha ut mer. Men det är precis det här hon är med för att göra. Utmana en mot en, går förbi. Några som har fått alldeles för lite beröm idag också. Sembrant, Magdalena Eriksson, mittbacksparet. De har inte utsatts på jättemycket prov, men jag gillar framförallt passningsspelet de har stått för. Högt bolltempo, hela tiden energi, driver på. Inte blir stillastånd och trampa på bollen, utan de har gjort det jättebra. Och sen också noggranna i defensiven. Och ju båda två anfallsvapen ser vi i luftrummet och i spelet då ut med marken. Verkligen, verkligen. Att Magdalena Eriksson har haft bud på både 2-3 mål på fasta situationen. Det är hon som spelar fram det till Nathalie Björn. Fin boll ifrån Magdalena Eriksson. Ja, jättebra känsla igen. Det lyser igenom lite igen. Jag hoppar i första halvlek. Men spelar man i backlinjen normalt sett så är man inte jättevan att hamna i de där ytorna. Ja, vi pratar om ett ineffektivt Sverige. Det är långt ifrån ineffektivt här i den andra halvleken. Då det bara östs in med mål. Och 7-0 är alltså ställningen när det är några minuter kvar utav den här matchen. Känner också att det är ganska så kyligt här i Göteborg. Höstkylan kommer krypande, men spelet värmer som sagt var i andra halvlek. Men det är rätt så kallt. Härlig luft att spela fotboll i. Mycket syre. Jag gillar den här typen av klimat att spela i. Skog är där igen. Oh. Sembrant. Sverige har kvar att möta den 22 september, alltså Island på bortaplan. 22 oktober, Lettland på hemmaplan. 27 oktober, Island på hemmaplan. Och avslutar då mot Slovakien 1 december. Och det är som sagt var de här två matcherna mot Island som är kvar som verkligen kittlar. Verkligen, och den på tisdag, den är tuff. Åka till Island, möta Island på bortaplan. Då vet man att man kommer få jobba hårt, för det kommer de göra. Johan Andersson. Men desto skönare att gå in i den matchen med en sån här bra prestation. Vi pratar om resultatet och så vidare, men resultatet är en följd av en väldigt, väldigt bra prestation utav Sverige rakt igenom den här matchen, nästintill. Ja, det har varit en rad mål här i den andra halvleken, alltså som ni kan se. Många vackra sådana, inte minst det där ifrån Magdalena Eriksson och där också från Lina Hurtig. Och skottet där från Ilestedt när svenska målet nummer 8 kommer i den här matchen. När klockan har passerat 90 minuter. Det är 8-0 i den här matchen. Det stod 1-0 efter den första halvleken. Vi ser situationen igen. Ytterligare en variant. Kommer löpandes där alltså Sembrant. Och Sverige fortsätter att vara mycket bra i spelet i luftrummet. Och det är 12:e landslagsmålet då för Sembrant. Och som sagt var 8-0.
Ja, och jag kommer tillbaka till det. Det som gläder mig mest, jättebra fasta situationer. Visst Ungern, svaga försvarsspelet. Men det är ändå svårt att sätta så här många nickmål som Sverige gör med sån kvalitet som den gör. Det där är en bra nick utav Semrat. Men framförallt också prestationen ute på planen. Redan från första 15-20 minuterna, jag sa till dig Chris, jag såg redan på uppvärmningen. Det var bra fart på bollen, de har pratat mycket om bolltempot. Det visar Sverige första 15-20 minuterna, körde över Ungern då, en liten dipp men kom tillbaka. Sen i andra halvlek har det inte varit någon snack överhuvudtaget, utan de har fortsatt. Det jag efterlyste, det här med kombinationsspel, fortsätta vilja spela in bollar, komma efter, spela på tredje spelare. Jag tycker Sverige har gjort det alldeles lysande. Väldigt positivt i den här insatsen från Sverige, rakt igenom matchen. Kommer du ihåg i mitten, ja, ungefär i mitten av den andra halvleken när det var 1-0 för Sverige och frispark för Ungern? Bra utav Kolasji. Långt ben emellan där, Toranyi. Hurtig. Och då var vi, ja, inte oroliga, men det kändes inte bergsäkert. Och så kom 2-0 och sen rann det bara iväg. Magdalena Eriksson på egen hand. Vad blir det där, inspark eller hörna? Ja, just nu känns den diskussionen ganska avlägsen. Absolut, 15:e hörnan. Ja, därför jag bara avbröt dig där. Vi hoppar över det. Edina Marko, förbundskapten då för Ungern. Hurtig skarvar, Kolasji där. Det är blåst för hans. Ja, om vi ska börja sammanfatta det här då, Marcus, 8-0. Och det borde ha varit många mål alltså redan i den första halvleken, men de kom istället i den andra. Och det som jag framförallt vill nämna är att det har varit så vackra mål. Du då? Bra fasta situationer är viktiga, det är där man avgör matcher. Det tog Sverige vara på. Mot de här nationerna så är det en väldigt viktig vapen. Där har Sverige varit effektiva får vi säga. De klarar på effektiviteten i själva spelet, i uppställda spelet, men just fasta situationer, jättebra. Skapa målchanser hela tiden. Men också hela tiden konsekventa, noggranna i försvarsspelet. Har haft ett par dippar när man börjar falla ifrån. Då har Gerhardsson varit ute, de har varit ute från tränarhåll. Var på dem hela tiden upp. Vinn tillbaka bollen, jobba i pressen, jobba i försvarsspelet. Och sen har det varit väldigt många fina kombinationer. Och en, två, tre, fyra spelare. Mycket löpvilja. Ja, jag är jättenöjd med den här prestationen, den här insatsen. Även om, absolut, Ungern har inte riktigt levererat i andra delen av matchen, även om de har en spelare mindre, så är det ändå inte enkelt att genomföra matchen så som Sverige har gjort. Det är ändå bra gjort. Kolasji, yttersida ut till Jonna Andersson. En halv minut har vi kvar och Hammarlund där med den här nicken. Och så räddning då Schildkraut. Timingen, den som slår inlägget till den som kommer löpandes och ofta nickar. Ja, det där inlägget är helt suveränt bra. Otroligt svårt som mittback att försvara sig när den går snett in och skruvar sig ut från backlinjen. Ni ser Nemet där, alldeles för sent ut. Man hinner inte dit upp. Hammarlund, bra timing. Det där är ett jättebra inlägg, John Andersson. På tisdag väntar betydligt svårare motstånd. Borta plan alltså mot Island. Den här matchen är över. Vi tackar för underhållningen i den andra halvleken, Sverige. Och det blir alltså 8-0 mot Ungern. Och det här är naturligtvis ett styrkebesked. Ja. Och det är många spelare som ska beröm idag, men Hurtig, hon levde upp till förväntningarna. Hon gjorde det som behövdes. Det var hon som drev på det i början av matchen. Kantspelet jättebra. Ilestedt högerbacken, något ovanlig landslaget. Fyllt på bra där, John Andersson på sin kant. Ja, det är många spelare som är bra. Anvegård skapar otroligt mycket. Aslani växte i matchen, gjorde några riktigt bra aktioner i andra halvlek. Ja, positivt. Det är mycket som Sverige kan ta med sig från den här matchen in i Islands matchen på tisdag. Har du nämnt alla nu? Jag har några kvar, men de sparar. Jag ska ner i studion också. Ja, det är bra. Det säger vi från kommentatorsposition. Vi konstaterar alltså att Sverige vinner med 8-0 och det ska bli intressant att ta del av analyserna och kommentarerna också från studion inom kort. Men där är ju trevliga siffror. 8-0 alltså mot Ungern.